Logga in! Jag försöker! Launa, eller? Nej, slow! Vad ska ni gå? Jag ska gå... I don't care. Vad ska vi gå? Vad ska vi göra? Urf. Så lång tid tog det att patcha. Det var inte så jävla lång tid. Men det är Erik som är... Ja, det är jag som tar lång tid. Den har inte skannat en fil. Eller gjorde den har skannat en. Nej, nu har den skannat två. Alltså, jag har redan laddat klart. Oh no. Who? Talon Mano! Min brorsa körde mitt ack och så livade han för att den skulle köra. Ah, ja, blame your bro. Ja, ja för jag har kört sri. Ah, nej, ja! Niet, nicht. Sucka blöd. Sucka blöd. Vi sa ju vad den hette Nej, idag. Syrox. Vänta, jag ska bara... Ska vi... Vadå? Vänta, vi ska bara... Det kommer ta 5 minuter till, din pantflaska. Va? Gör det? Men nahe! Ah! Nu går jag och gör Erik, macka. Erik, för helvete. Oh my god. Du bara glömde tuka. Du skulle ta så... Oh my... Helvete, du blir kravsolskärm. Är det så nästan? Jag visste inte det. Jag är sorry. Ja, jag måste käka. Men! Men vad fan! Nu ska vi köra ett game. Äntligen, du behöver inte den jävla sketna kön. My god! 60 plus movement speed and speed while moving. Poke. Heal. Ah! Jävlar, vad fan gör du? Ja, YOLO. Kör! Kötta! Ignite! Åh, nej! Hej! Hej! Take him! Kill him! The place! Nej, hej då! Jag går inte. The clutch! Oh my god! Jävlar vad du... Oh my god! Oh my god! Blå buff, röd menar jag. Jävla järn jag har, jävlar. I lived. Jag överlevde med 26k HP. Oj, kom, baby. Tans. I need you, boo. Jag gillar att stå såhär, tans. Ja, jag vet, jag såg det. Vad fan gör du, människa? Med YOLO. Vad är en Danish missionary på Civ? Det låter som en sexposition. En dansk missionary. Ja, GG, I suppose. Missionary is a nice uppfinning. Fy vad dåliga stats jag fick. Jag har 5-4. Jag har 3. Ja, Darius var. Erik, vilken command är det? Yeah! What? Good game, well vi played. Fy fan vad kul! Ja. Vadå? Vad sa du, Erik? Victory!